rock and roll, roll, roll. Si, si, jag hade pin. Vad kan man göra med pin? Man kan borra näsan. Nice. Okej, men vet, jag har en till grej. Ja, lite. Jag kommer just på det. Glänsande, glänsande upphängningsanordningstriangel. Hej, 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 hon från grannen. Ja, hon kikar mina öron, stora, du vet vad man säger om hon med stora öron. Ja, det hör bra. Och sen, nu fick jag innan. Ett djur. Nice. Jag vet. Rock, roll, roll.